Och då kör vi här. Vi kan ställa med oss där. Det blir nog fint. Här är vi med Henrik Ask som kör bodybuilding imorgon, plus 85. Ja. Några timmar ut från inlägg. Hur känns det? Ja, allting känns bra. Ingenting att klaga på. Jag minns dig, du tävlade förra åren. Ja. Eller hur? Och jag skulle vilja säga att du var liksom av de mest hårdare snubbarna vi hade liksom i byggningen. Väldigt bra. Du körde väl minusklassen då, gjorde du inte det? Minus 90. Minus 90. Mm. För att Boss körde bara minus och plus 90. Mm. Ja, det var därför. Vad ligger vikten på idag? Den ligger på strax över 90. Strax över 90. Och ja, du ska köra plus 85, ja. Så det är ju inga problem. Nej. Skitbra. Vi har haft en liten pre-snack här och vi gick igenom listorna om tävlande. Jag kände igen ditt namn, men jag har inte sagt någonting för vi hade bråttom. Mm. Men Östling är ju där. Ja. Hur känns det att gå upp mot en av Sveriges lite skitkul tyngre? Jag blev superglad när han skulle vara med. Ja. Du är bättre motstånd, det är roligare att tävla. Helt rätt. Så du blir ännu bättre av det här. Ja, ja. Det bara växer ännu mer efter det. Vi hoppas ju att det inte bara handlar om size. Och det vet vi att hade det bara handlat om size hade elefanten varit djungelskonung. Ja. Och det funkar ju inte så. Hur tror du att du kommer att göra? Liksom, vad är din fysik tala för att du slår Östling imorgon? Jag har aldrig haft problem att komma i form. Det har alltid fungerat varenda gång. Och förhoppningsvis är jag lite större än sista tävlare och det var det som fällde mig sist. Så jag tror att det kan gå. Nej, jag tror det kan gå bra. Så du kommer in med samma hårdhet men du är några snäpp fylligare. Det förhoppningen är ju alltid det. Nej, men det är ju det för du har jobbat hårt nu i ett år. Ja. Det är det. Så kan du utlova några predictions inför imorgon? Står du här med en pokal imorgon? Ja, det gör. Det gör. Ja. Det är bra, det hoppas jag. Stor lycka till Henrik. Ja, tack och det ska bli roligt att se dig och komma in med räfflorna. Ja. Igen. Okay. Amen. Så håll utsikten för Henrik imorgon plus 85. Ja.